Idag så är det tisdag och jag vet faktiskt inte vad som kommer hända idag. Utan det får vi se. Men kanske händer det något kul eller så blir det bara en vanlig dag eller så. Ja, vi får se. Det är i alla fall jobb idag och sen ska jag nog, ja, får vi se vad jag gör här hemma, men kanske syr lite och sånt. Så nu ska jag gå ner och äta frukost. Jag har med iPad och klocka. Nu så har jag tagit på mig också. Och vi har fixat håret. Borstat tänder. Så nu kommer snart min taxi. Så vi ses igen på jobbet. Så har jag kommit till jobbet. Och idag så skulle vi filma den här filmen vi håller på med. Så att det blir lite kul. Sen vet jag inte mer vad vi ska göra, men ja, vi ska nog filma. Vad betyder insta och redigera? Det är uppdannande i eftermiddag här. Eller aha, om du vill välja att redigera någonting, om du har något eget. Aha, det vet jag inte. Eller redigera den filmen. Som det vet jag inte. Nej, kan du ta när vi kommer dit? Så. Vet jag. Nu så har vi filmat lite på filmen också. Och jag kan ju inte filma någonting när jag filmar. Liksom. Det är lite svårt. Men det gick rätt så bra. Nu så är det dags att äta. Och sen tänkte vi gå ut en sväng. Så att vi får se. Nu är det i alla fall tacos. Och vi äter här vid det runda bordet istället för att gå bort till matsalen. För att ja, jag orkar inte matsalen idag. Och vi ska gå ut sen och en massa så här. Så vi äter här. Vad kast är med maten idag? Nu så har vi ätit och nu ska jag ta på mina regnkläder. För nu ska vi gå ut. Jag behöver komma ut. Men det regnar ute. Eller inte regnar nu. Men, ja, det är lite så här. Men jag tror att ni får vara här inne. Så liksom, ja, ses vi efter jag har varit ute för att. Jag har inga fickor på de här regnkläderna och ja, det är blött ute så att det är inte jättebra att ha med kameran ut då. Så vi ses igen när jag har kommit in. Sjungit lite och nu ska jag hem så att vi ses igen där hemma. Nu så har jag kommit hem från jobbet och alltså det är lite jobbigt just nu. Både lite för att ja, men det är lite som kommer hända på jobbet som är, det är lite jobbigt. Jag ska liksom ja, men börja vara med lite nyare personal och sånt kan vara väldigt jobbigt. Och sen så är det lite andra saker som har hänt liksom också. Och alltså, det är ingenting jag vill prata om här. Utan det är lite mer så här. Men det vill jag ha för mig själv. Så det som är liksom skönast när det är mycket tankar i mitt huvud. Det är att om jag bara går ut och klättrar upp i ett träd. För det här är mitt typ tänka träd. Jag har alltid haft typ det här trädet. Så det är mitt träd. Jag älskar det jättemycket. Så att ja, men det känns mycket bättre än när man kommer liksom ut och liksom om jag får klättra upp ett träd och bara kan sitta här uppe och tänka. Nu så har jag kommit in så nu tänkte jag sätta mig och redigera lite.
Nu så är jag redigerat klart, men nu fryste jag jättemycket. Men jag tänkte titta på Penny på Mars, det nya avsnittet som kommit ut idag. Nu ropade de att det var mat och vi skulle nog äta kornbröd till kvällsmat. Så vi ses igen efter kvällsmaten för att alla är där nere, så det blir svårt att filma när jag äter. Nu så har jag ätit, så nu gick jag in i mitt YouTube-rum. Jag tänkte göra lite TikTok, men jag ska ta av min tofs först som vi satte upp när jag skulle äta. Så nu gör man TikTok. Och sen så får vi se vad som händer. Så har jag dansat lite och gjort TikTok. Nu, jag vet inte vad jag vill göra. Jag tänkte att jag kanske skulle sy lite, men jag vet inte om jag orkar. Ont i huvudet. Jag tänkte att jag skulle fortsätta sy på mitt täcke som jag håller på med. Det kan jag nog orka. Alltså det gör lite ont i huvudet, men det är så jobbigt när det gör så här ont. Alltså det är jobbigt när det gör så här ont, men jag vet liksom inte vad jag ska göra. För att jag orkar inte bara vara still heller. Och jag har ont varje dag, så att jag typ skit i det och så syr jag istället lite på täcket. Nu så har jag pratat med min moster. Alltså, när jag pratar med min moster, alltså vi pratar hur länge som helst om allt och ingenting typ. Men jag tycker om min moster jättemycket. Hon betyder så mycket för mig. Men ja, vi pratade så länge så att nu är det faktiskt dags att hoppa i säng. Men jag hoppas att ni tyckte om den här vloggen. Så klicka gärna på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!